Men de finns ju som hela skor också. Som sagt, inte... Ja, just det. Inte bara sandaler. Jag reklamerar min andra karbonskål nu. Snarare gått sönder på dem. Ja. Vi kanske köper några nya. Ja, de är inte de billigaste skorna är de inte, men de är sjukt sköna. En varm boll så. Ja, det, om Robin kan köra med dem så... Ja, eller hur? Då håller de... Men sen ska vi... Alltså, ska vi passa foten? Foten, ja, absolut. Jag har haft på S-Works förut, alltså jag har kört med ett mountainbike skor S-Works. De förra eller förra modellen, de var så jävla tight. Då hade de ju två vidder på dem. Ja. Men det var ändå så jävla tight så att jag har breda fötter och sådär. Ja, så att det var ju hopplöst att ha dem. Sen bytte de helt design och nytt material. Jag kommer inte ihåg vad de heter, det här materialet. Och så gjorde de en helt... Det är som passar mina ankfötter perfekt. Och så finns de... Samma sko finns för MTB och landsväg, sula lite. Det verkar ju så, rätt bra, ja. Ja, ja. Så jag har likadana skor när jag cyklar i skogen som på landsväg. Och så är det. Och det är sådär med boa tänden. Om det har sådana som går sönder så är det livstidsgaranti på dem. De här boa tänden. Jag har det. Det är guld. Då är det bara att skicka in bild på dem till. Jag tror det var lite lurigt, de måste skicka in. Jag vet inte om de har svensk, men jag tror att det är... Jag tror att man var skickad att gå in på schweiziska sidan eller vad fan och ropa. Så. Jag kör race på 45 sekunder. Det kan bli det då. Det var kort, kort race. Om 45 sekunder. Ja. Ja, ah, det kom ju Anton. Han skulle fan värma. Ja. Det har vi ju sagt. Ja. Jag var ju på, men han var liksom lite tveksam. Eller tveksam. Nu har vi bildat det här nya norr-teamet. Han är fortfarande med i SM. Ja. Så Anton vem? Alex. Ah. På Nobola. Ja. Han är en skön lirare, så får han väl komma hit. Ja, han är jävligt, jävligt trevlig. Sympatisk kille. Ja. Han är här. Han är med i SZ nu, jag var ju... Oh ja. Vi har tävlat på några gånger. Ja. Jo, men han är ju... Han var ju A för så åkte han ner i B och nu är väl... Nya... Han... Ja. Nu tror han var i B då. Ja, precis. Men nu är det ju kategori enforcement som... Ja. Det är väl lite så här fram och tillbaka. Vissa får, andra får inte. Ja. Ja, då ska vi se då. AI-format, vad fan är det för dig jag skickar för helvete? Editerbar PDF, är det inte det man får? Ja, det blir så jävla trött. Nej, kanske. Editerbar. Det är väl aldrig, vad är det för någonting? Editerbar. Det är väl tanken med PDF är att du inte ska vara editerbart. Ja. Man kan redigera alla PDF beroende på hur de har skapat. Ja, men precis. Men du kan... Med rätt program. Men fråga Tobbe annars, han kan väl hjälpa dig med det. Ja, men jag måste ju se... Jag måste ju få det från Swift, eller från... Jag måste få det från BioRacer, annars... Men jag skickade så här... Ja, han är ju så snabb på att svara i alla fall. Ja, jag skickade både ett sms till han. Och på mejlen. Ja, och nu ringer du.
Jag fick glöm jag märkte det där för 10 minuter sedan. Så nu är det jättebråttom. Jag vill, nu när vi har han på tråden. Nästa gång är om ett år, bara så du vet. Can you please send me design files for your jersey artwork? Idelin AE or... Jag skickar väl det jag har igen va? Ja. Jag önskar att du vill ha en dinosaur i svart. Ja, men det är... Ja, ja, det är väl då Illustrator. Tomat. Ja. Ja, jag tror det. Nu ska vi se, vad är det jag har skickat till han innan då? Bilder på dig själv när du står i duschen. Inte riktigt vad han vill ha. Jag var inte säker på det. Det är sant, det kanske är därför han har svaret nu. Ja. Vart ska vi ses? Ja. Jon svarar halv åtta hos mig. Vektors.ai står det ju här. Ja, men då är det du, då har du skickat direkt, antar jag. Ja, men om man vill slarva bort det, för det fanns ju bara i fyra mejl ovan. Ja. Det kan väl hända att deras mejl har gått ut, eller att det är fel som har fått dem. Eller den som fick dem förut har slutat, eller slarvat bort dem. Alltså skiter de i det från början till som de ska göra det så vill de ha det. Och så vet de inte vad det är, då vill de ha det exakt det vi vill ha nu. Det kan att vi har bytt design på det som vi vill. Ja, ja. Men det var ju roligt, svara. Ja, nu blir vi glada. Ja, alltså nu, alltså jag har inte om det tänderna längre. Nej, men sen bearbetningstiden, den är... Kör du nu, Magnus, eller? Ja, det kör. Går jättelugnt. Jag kör du samma kobold... Ja, men jag kör... Med Monday. Okay. Samma sträcka. Samma bana. Är det bara ett varv också, eller? Ja. Och sen spint också. Och kom. Är det first of the line på Mad Monday eller det? Ja, det är nog bara first of the line, tror jag. Ja, just. Jag ska ge mig, tänkte jag. Ja, jag också på vägen. Ha en bra kväll och så hörs vi på återseende. Ja, och det har varit det. Ja, det har varit inga. Vart inga poäng på mig. Ja, nej, men ha det så kul på restaurangen. Hej då! Ja. Hej då, hej då! Ja, jag hade behövt vara topp 10 för att få poäng. Ja. Det är för få som kör, så det blir så jävla brant steg. Jag kan säga, jag hade inte chans att hänga med. Sex. Vi har ju skickat som 44 som poäng på första platsen. Så nu är det 6 poäng mellan varje steg. Då sticker det iväg ganska fort. Det får medelmåtten med. Ja, nej, men det är bara first overline, Magnus. Ja, bra.
och det är ju 20 17 15 13 11 9 7 5 3 poäng. Vem är sugen på att hjälpa mig att skrapa ihop alla 97 Mejla det Swift ID. Jaha, Ja, men jag kan nog fixa det för att se här. Jag har nog då. Står inte det någonstans? Nej, jag ville bara, jag ser på min dator behöver jag bara lägga numret över. Så jag bara kopierar alla namn. Och så lägger jag numret över Swift ID då. Mm. Jag hoppas inte de behöver mailen. Säg inte genom om de vill ha en irriterbar PDF-idé, kanske. Ja, det vill han säkert. Bifoga filer. Hämtade filer. Ja, ja, det lät ju kul. Det är ändå 7000 kilobyte. Den där, fan, den är vårt. Kör hårt i sista med Magnus. Jajamän. Bra, bra. Lita på dig. Det sprintar och kom också före. Ja, ja. Ja, men det är jag tar. Det är ditt. Ja, ja. Bra, bra. Ha det. Lycka till. 17.40. 18. Ja, men det är bra. Nu är jag glad, kille. Ja, jag blir också väldigt glad nu faktiskt. Man törs inte gruppchatten. Nej. Vi kan kommentera mina skor så länge. Ja. Kan det vara en hemlig grej? Vi ser. Ska vi ta och borsta tänderna med så här antiinflammatoriska skit också. Det är så trevliga tandkrämmer. Mm. Och då sa de där att du får inte borsta alla tänder för då blir de bruna för jag så här missfärgar dem. Ja, yep. Du förstör ju man. Tårexvin. Va? För du får tårexvin. Har du så din? Jag säger, har du fått klorexvin? Ja, just det. Ja. Det är ju bra för döda bakterier. Nej, han har inte gjort det. Är det någon vis som stannar eller? Ja. Vis som ficka. Just det. Så att jag var ju livrädd att åka dit och vad heter det? Hål. Men så visade jag att du har så fina tänder och då vågade jag inte säga att ja, men det har jag ju säkert. För jag var ju i alla fall, det var väl en 16 år sedan jag var hos tandläkaren sist. Vad tar du
Men där hade jag alltså roganen. Det är för att du inte äter godis. Nej, eller också är det för att jag äter godis. Jag får så fina tänder. Precis, ja. Mm. Har du hört på dokumentären om Vipeholm-studien? Nej, jag har inte hört något, ja. Vad sa du? Nej, jag har inte hört. Det var ju på slutet av 40-talet och 50-talet som de matade sega koler typ dygnet runt på förståndshandikappade barn. Och kolla hur mycket med hål de fick. Nej. Ja. 80% fick grymt mycket hål. Men 20% fick inga hål alls överhuvudtaget. Det finns en viss skydd i kroppen. Då tillhör jag kanske de 20% då. Ja, precis. Nu har det kommit fram till att det finns en viss gen som gör så att man får mindre hål helt enkelt. Det var naturligtvis den då kanske. Ja, jag kan säga så här, jag är inte bäst på borta tänderna. Nej. Ungefär runt, någonstans runt 10-20% som har den där genen. Ja. Jag studier på det nu. Det är så här, klart jag är borta tänderna, men det är inte så att jag gör det 3 gånger om dagen. Missar ibland. Ja. Med tanke på vad jag äter. Tack för kväll hörni, ha det gött. Ja, det är bra. Hej. Nej, jag skulle borsta tänderna med vanlig tandkräm och så, vänta 10 minuter skulle jag ta lite på tandborsten och bara lägga på längst bak i tandfickorna då. Ja, precis. Så de spolar ur fickorna också. Ja, det gjorde de med idag. Ja. Ja, men det bara blir bättre. Ja. 3 dagar. Men jag, när jag tar i. Ja. Så, känns det? Ja, men det gör jätteont för att då svullnar ju upp. För det blir så jävla mycket blod i omlopp som rör sig. Ja, precis. Och nu när jag inte har ont så vill man inte äta. För då vet jag att jag får ont igen. Så, men det får man väl göra ändå. Men det är inte solen eller så? Jo, inte i ansiktet, så bara i tandköttet. Ja, runt tanden. Det är alldeles för mycket tandläkare i vårt team. Det är så. Jag tror vi har 3. Är det så? Ja, eller tandhygienist eller sköterska eller något. Ja. Ja, det var snabbt att börja sprinten. Det är 20 meter kvar ju. Ja, men kör du i A? Nej, i B. B low. Jaha. Jag tänkte på det i A ju. Måste ha vi fel. Men jag har ju gått på värktabletter sedan i onsdags. Det är så jävla ont. Sprint nu. Tryck nu då. Hela vägen. Och hela. Bra. Mm.
Skor var top, jag kom till det. Ingen låt hämt i nu. Recording då, Carl. När jag presenterade. Vilken då? Min dual recording eller? Visat någonting eller något nytt? Nej. Eller gjorde den igår. På racet. Ja. Ja, det har kommit så gammal. Ja, det var i samband med... eller... med diskussionen. Ja, det kom efter diskussionen. Så det var någonting med tidsstolen och så la jag oss ner. Jaha. Det var väl bra. Ja. Såg du den nu eller? Ja, nu hittade jag den. Men det där ser rimligt ut. Jag var ju inte så långt ifrån. Nej.
Jag har också den här, man kan kolla på den här effektkurvan på folk som man tror icke-watsar också. Ja. Den blir ganska hackig. Den blir inte så här jämn och fin. Nej. Utan den går liksom, den går ner och så går den upp och så går ner och så går den upp och så går ner och så går den upp. Ja. Det är ju väldigt tydliga tendenser till att man gör det också. Ja. Nu får du köra på hårt nu, Magnus, för liten. Kolla synen. Så hoppas vi att de får vara tröja nu. Nu är jag glad. Ja, det är det. Men har de kommit så långt så de har tappat bort då? Det är ju jävligt märkligt. Ja. Men det kan hända att de vill att det faktiskt är samma design som vi vill ha, om det nu är ett år sedan vi skickade dem först. Ja. Ja, det gör inte mig så mycket. Bara att jag vet. Ja, de kanske bara vill vara snälla faktiskt och se att vi faktiskt får den design vi vill ha. Vad sa du? De kanske bara vill vara snälla och faktiskt se att vi får den design vi vill ha. Ja, för det finns ju många team som ändrar sina tröjor under ett år under proffslagen. Så. Ja. Ja, och då vill de kanske bara veta så att de faktiskt implementerar det, som inte säger om en vecka. Ja, det blir fel färg. Ja. Då blir det lite styr, tror jag. Vad bra för alla som helst i den. Ja, jag ska dra mig. Ja, det är bra. Jag tänker. Ha det gött. Hej, hej. Hej. Ja, ah, tack. Snart får du vila. Ja, tack Carl. Yeah.
Hur långt har ni kvar? 3,8. Jag tror att gå in under backen nu. Ja. Jag sprang in i köket så jag ser mycket bra. Ja, just det. Håller på att bränna sönder maten här för jag glömde bort. Det blir för gott. Ja. Pytt i panna. Oxpytt. Ja, jag tycker det är gott. Enkelt. Orkar nog klen och inte orkar göra egen, utan jag köper. Kan man cykla mer om man gör mer, om man köper det? Ja. Det var det jag tänkte. Riktigt bra. Ja, det känns bra. Skit ner det bara. Ja, men cyklar du fortare så får du... Ja, eller hur är det? Bra position. Inför spurt. Ja. Magnus. Lite kvar. Ta det lite kallt här precis. Bra position. Bra position bara utan att stressa. Då har du det. Magnus. Håller vi. Tryck. Nu har du allt bra nu. Kom igen nu, tysta. Hela vägen. Kom igen nu, hela vägen nu. Grymt, Magnus.
Oh, thank you, Pep. Satt långt in det. Tack. En jävla rolig bana. Jag bara inte blir så trött i. Då var jag bara... B-minus och körde. Det känns... rådåligt i kroppen nu. Det är inte så bara. Ja, men det börjar bli vinst. Jag var inte etta på någon av sprinterna, men långt framme var jag. Ja. Ja, tack för att ni kikade på streamen. Jag säger en bra kväll på er. Hej då, streamen. På återse-